Protagonista. Det är Laxtor för Ovesen. Det kan man lugnt säga. Då är vi igång. Intressant att se dagens match faktiskt. Ja. Men vad han själv har gjort. Isabella Gullén, handbollsspelare. Ja, precis. Mycket duktig sådan. Och där har vi ett mål. Det är Jens Svensson som inleder målskyttet från även Haife. En solare på passning från vem tror jag inte. Henrik Amusén. Henrik Amusén. Petar fram lite snyggt till Jensa. Tydligt rättar ut målvakten. Ljunggrepp. Fem sekunder kvar på utvisningen. Vi har Daniel som fick tydligen något teknikstrul här. Det är 2-0 av David Jonsson. Enkelt skott. Målvakten ser inte så mycket. Högt upp. Hon trillar in. En kille som kommer in och ska ta Brandons roll, så är det inte så lätt utan att ta. Och där blir det 3-0. Var det Jesper Johansson, va? Jesper Johansson, ja. Ja. Assist av David Jonsson och Gullén, va? Vad sa Brandon om sin avstängning? Ja, vad sa han? Han tyckte väl att han kanske hade armen lite högt upp. Och där reducerar Borås, det är nummer 3. Martin Modigs. Som får på en mösare från blå. En riktigt för att dribbla hela vägen in. Och nytt etablerat spel i powerplay, det är 35 sekunder kvar. Och det är Gullén som har kommit till en handledare. Ja. Och vi har 4-1. I Pontus Gullén i powerplay. Jesper Johansson står precis framför Borås målvakt. Jesper Johansson, Pontus Gullén och Johan Hedman. Så rösta på någon av dem. Ni har ungefär 12 minuter på er. Bra spelat av Jens. Lägger över till Jesper Olsson som hittar in, och det är mål. Jag tror att ta på drottbacken. Ja, jag tror att det är Nemi som lägger in den där, ja. Då har Nemi fått ihop i sitt retroaktiva mål. Men någonstans måste det finnas en gräns för vad man gör. Anton Persson gjorde bort sin kille där. Där kommer en liten reducering. Mm. 8-54. Alexander Karlsson lägger in för styrning. Får så när till det. Gullén. Lätt bästa femman idag. Göran Andersson. Tar på försvarare. Alexander Karlsson håller på att finta Dennis. Ja, finta Dennis, ja. Dennis var på läktaren och köpte kor. Jag kan tro det var en träning.
Han får skås helt ensam. Tar ett bra avslut. Sätter sin egen retur faktiskt. Vi har 6-2. Bra gjort av Hampus. Vi ser här, det är mycket som man pratar om i svensk hockey idag. Det transatlantiska. Försöka... Dock hur stor andelen är det sekretess på. Och där får Brås till en kontring av nyss utvisade Modigs. Som gör mål på Dennis som blir förbannad och var klubban i stolpen. Trillar in under armen på Dennis där. Han var nog inte riktigt nöjd med det. Han ville väl täppa igen där. Rullar du bakom inte eller?